jula som på andra platser i vårt land. Det blir väl påsk och pingst och även midsommar ibland. Och det är ju skick att bruka tutt på påskaftonskväll. Man brukar tutta på en liten påskasmäll. Skinnamålaby är ju inte ny, men i pojkarna i byn det finns nog ändå lite gry. Dynamit och krut ifrån stan tog ut, så ni förstår det skulle bli en särdeles salut. När som skymningen sig sänkte över Skinnamåla käll, då stoppade i en kilo dynamit i en putell som de hade druckit ur, och sen de trädde i stubin. Det vart ju rent ut av en helsikets maskin. Och så bar de ut några kilo krut, och det hela det placerade i verrättans slagårdsknut. Med ett repsticksplån tände de på trån, sen makade de sig iväg så fort de kunde därifrån. Och det vart en smäll så rutorna i socknens fönster sprack, och rättan han fick köpa nya byxor till sin frack. För de som han hade på sig i det ögonblicket small av rädsla vart förstörda ut i alla fall. Rättans slagårdsfjås, det försvann förstås som det tats av någon cyklon som är ett rätt så kraftigt flås. Torpar Jon i mon som är röd i tron, han sa nu är visst Kalle Kilbom hem revolution. Rättans pia stod och pussade Karlsson sträng när skottet kom, och utan rädsla hon råkade svälja ner sin lösa gom. Drängens kärlek halkade direkt i stövelskaftan ner, han sa nu går jag innan du svält ner nå mer. Drängarna de flen där de stod bredvid, tänk att rättans slag och fort och fanders med ett fenomen. Och de mumlade något om att nästa skott ska bli så starkt så hela socknen blir minne blott.